Veckans Sparpodd, det kommer att vara fullt fokus på förvärv. Jag har med mig Conny Ryk, VD, grundare, storägare i Vestum. De har under året byggt ihop en koncern med över 50 bolag och förvärvstempot, det är jättehögt. Hur bygger man det här? Hur håller de ihop bolagen? Och inte minst, vad tror han Vestum är om tio år? Nu kör vi igång. Hjärtligt välkomna hörni, Sparpodden, i veckan. Denna gång kommer det vara fullt fokus på förvärv. Jag sitter nämligen här med Conny Ryk, Vd, grundare, storägare i Vestum. Ja. Välkommen! Tackar. Du, eh, vi ska snacka en jädra massa Vestum. Yeah. Det händer en hel del. Du, eh, hur hinner du med? Hur många förvärv har det blivit i år? än så länge? Eh, ja, vi är ju uppe i, i dryga 30. Eh, och så köpte vi en hel grupp av bolag bestående av 25 bolag. Så att det, Totalt är det, är det ganska många portföljbolag. Lite det det. Ja. över 50. Och det, och det där är ju mäkta imponerande och vi ska någonstans försöka reda ut allt det där, hur, hur det hänger ihop, hur funkar det, mm. hur många timmar har du på dygnet egentligen? Men jag tänker så här, vi börjar lite med, vem, vem är Conny Ryck Om du skulle få berätta med egna ord. Ja, jag är entreprenör sedan dag ett, 38 år, bor söder om Stockholm med min fru och mina barn och har byggt bolag i 20 år kan man väl säga. Eh, och eh, jobbat med nordiska p bolag i nästan 11 år, sista 11 åren. Eh, byggt flertalet bolag inom bygg, anläggning, infrastruktur, eh, återvinning och, eh, och även fastighetsbranschen. Vestrumresan eh, eh, började ju tidigare det här året men innan dess har jag framförallt byggt eh, Sortera, som är Nordens ledande insamlare och återvinnare av byggavfall, från, eh, från grunden. Vi startar 2006. Så var jag vd där fram till februari förra året. Jag tror att jag eh, någon gång har snubblat över någon gammal D-artikel eller någonting sånt. Mm. Och då var det nog inte mer än 26-27 någonting. Nej, jag tror För... fan yngre. 23 Till och med yngre, 23, jag. Kanske. Ja. Och, eh. och jag mig, det, du, då var du ganska kaxig och det här skulle bli <laughs> rätt stort. <laughs> ja. Och det blev det ju sen. Ja, det blev det. Nej, men vi stack ut hakan där. Vi omsatte väl ingenting då i den artikeln tror jag. Och eh, idag är det närmare ett par miljarder. Och... Och Antal hundra anställda och, och väldigt välmående, fint bolag. Men har du någon koppling till bolaget fortfarande så att säga? Eller? Ja, men jag sitter ja. i styrelsen fortfarande Just och är, är delägare fortfarande. Så att absolut koppling och är med bolaget lite grann fortfarande. Just det. Mm. Men så en en du på många sätt också, bygger bolag. Och nu ja. är ju Vestum, tar ganska mycket tid förstår jag. Ja, det är 100% fokus absolut. <laughs> ja. Ja. Och och visst har du ett aktieintresse sen tidigare? Han pratade lite här innan. Att ja. Börs och aktier har ja, men funnits exakt. med ganska länge. Ja, men min farfar, smålänning, introducerade mig vid 12 års ålder. Jag uh, var med i Unga Aktiesparare från att jag var 12. Jag uh, mer, mer eller mindre större delen av tiden, sen har jag åkt ut några gånger när jag har flyttat och lite sådana grejer. Men uh, med och uh, tycker att det är ett, uh, det är ett bra forum att lära sig om marknaden. absolut. Så att jag har haft ett, ett brett intresse. Det tar emot lite att säga att det är, det är ju 26 år nu sedan det började. Så att, uh, att det är många år. Men, uh, Ja, jag har ett stort intresse. Absolut. Kommer du ihåg, vad var de första aktierna eller första bolagen du besökte? Ja, men jag pratade om det här om Dan faktiskt. Jag tappade namnet lite. Undrar om det hette Karan eller vad var det var. Jag köpte i alla fall ett bolag som köptes upp bara ett par veckor senare. Och, och, och det var 100% uppgång på ett par veckor. Ja. Och På den tiden satt man ju med text-tv och, och uppdaterade kurserna. Liksom. Så att, Det har hänt lite sen dess. Och där fick du en blodad tand? Då, kanske. Ja, och sen kom ju it-hysterin. Och eh, min uppgång och även fall med den, ja. <laughs> som många andra. Ja. mycket. så hänt Men sen liksom ins du insåg ganska tidigt att ja, men bygga bolag är rätt roligt. och det är det är jag ska syssla med. Ja, det, det kom tidigt. och startade mitt första riktiga bolag egentligen då 2002 när jag gick ut gymnasiet. Eh, Sanera, som faktiskt idag ägs av Westum. Eh, som håller på med sanering eh, och eh, -sanering och lättare rivning. Eh, och där började det och sen då, eh, gick det vidare med Sortera 2006. Just det. Mm. Och, och I mitt huvud så är det så svårt att komma ihåg vilket som är vilket av dem, Men, mm. men det är ju rätt tydligt på namnet. Sortera, ja. i fall. Och För sanera. de som inte vet, Sortera är ju de här gröna eh, säckarna ute på stan. Även orangea. Sortera och big Bag. Vi eh, sorterar, äger både Big Bag och Sortera. Det är egentligen grunden i verksamheten. Då. Just det. Mm. Men, och nu är det Västum då, och det är ju en koncern av byggrelaterade bolag. Mm. Och det känns som att bygg, är ju, eller den sektorn, har blivit ditt fokus. Hur kommer det sig? Eh, men min, eh, jag introducerades, min, min pappa är snickare, eller var snickare. Eh, jobbar inte med det nu, han har gått i pension. Men var snickare på ett bolag som jag började eh, sommarjobba på när jag var 13, 13 år. Uh, och egentligen inget direkt intresse i själva det, utan tyckte det var intressant att driva bolag. och Sen så pluggade jag uh, samhälle uh, med lite ekonomisk inriktning på gymnasiet. och sen så uh, På den resan startade mitt första bolag efter, efter gymnasiet. Uh, och tänkte att uh, det här är intressant. Och så blev det ganska stort, ganska fort faktiskt. Ja. Uh, sen så fick vi lite break. Jag drog jorden runt med min nuvarande fru. Och sen så när jag kom hem igen så körde jag vidare och på den resan. Sen har det vuxit. Och om du nu reflekterar tillbaka, vad var framgångsfaktorerna? Vad var det som gjorde att det gick så bra? Att det blev så stort? Både ganska fort, men också att det faktiskt lyckades. Det är långt från alla entreprenörer som... Ja, nej men så här med 20 år i backspegeln så, så tror jag att det här med eh, Organisation, instituera andra människor, liksom struktur och ordning, eh, bygga en kultur. Det ligger liksom i ryggmärgen på mig. Eh, så att för mig har det alltid varit en självklarhet. Liksom, nästa steg, det har liksom alltid kommit naturligt för mig. Var ska vi? Hur, hur bygger vi det här vidare? Det är egentligen grunden. och sen, Ja, älskar att bygga bolag och se bolag utvecklas och alla människor med det. Och det jag är mest stolt över med allt det här är att, tittar man till exempel på, på Sortera som ändå det har byggt längst, så det är det väldigt, väldigt många anställda som fortfarande jobbar i bolaget som var med från, från första dagarna. Oh, wow. mm. och det är det man aldrig får glömma, att det är människor det handlar om. Mm. Det är människor som bygger kulturen, bygger bolaget och yes. det är den dagliga verksamheten. Mm. Uh, och så är det ju även när man tänker på de börsnoterade bolagen, att det är människor bakom. Och ja. Det är de man investerar i. Men Om vi ska liksom förstå uh, och prata lite mer Västum för mm. det är ju uh, på många sätt ett bolagsbygge också som är i full fart och håller på att byggas upp. Mm. Men om du själv skulle förklara, vad är Västum och vad gör ni? Ja, men, uh, man kan väl säga så här, idén. var kommer idén ifrån från första början? Så har väl jag tänkt att uh, redan för 15 år sedan så gick jag i tankarna och funderade att jag tycker att man missuppfattar byggsektorn. Byggsektorn klumpas ihop när man, när man ser från finansiellt perspektiv och investerarperspektiv. Och man pratar byggbolag och då tänker alla på Skanska, Peab, JM tjänar 3-4 procent. Det är konjunkturkänsligt och det går upp och ner och, och, och bolagen värdesätts därefter. Medan i min värld, och det jag har jobbat med, så handlar det mycket om bolag som, som är väldigt fokuserade på att göra en sak under hög volym till väldigt många kunder. Det kan vara allt från att lägga golv, eller sätta undertak eller elinstallation. eller Det kan vara markjobb som handlar om att lägga vattenledningar eller järnväg och så vidare. Men Man är otroligt duktig på det man gör. Och under väldigt många år har man byggt upp en stor kundbas, ett varumärke. på marknaden. Och med allt det här så kommer en, en stabilitet och man lyckas behålla sina anställda, man utvecklar sina anställda. Eh, vilket gör att man får en, en stabil tillväxt eh, och, och även lönsamhet därefter. Och, och allt med det här så, så, så är det här också delar i branschen som är väldigt eh, motståndskraftiga mot konjunktursvängningarna. Eh, helt enkelt, man jobbar mot service och underhåll mycket mer. Och, och Det är en del av branschen som, som mer eller mindre alltid har gått stadigt, även när det har varit tuffare marknadsklimat. Och Min, min idé från första början var att tänka om man kunde samla ihop de här bolagen och låta de här entreprenörerna fortsätta driva bolagen med samma andra och kraft, men med stöttning och hjälp när det kommer till att bygga organisation och kanske ta nästa steg. Det faller inte alla lika naturligt att hur tar jag nästa steg? Hur bygger jag min organisation och så vidare? Och där kom idén med Vestum att samla ihop det här och med min kompetens och med dem jag samlar ihop i Vestum. Hjälpa de här portföljbolagen att fortsätta sin fina utveckling. Inte förändra något egentligen, utan de har gjort någonting bra. Vi köper bara fina bolag, men hjälpa dem att, att fortsätta den resan. Och när du då kommer in i Vestum och med vår operativa hjälp och stöttning i, i många frågor, så, så kan vi se de här bolagen fortsätta samma fina resa. Och Vi ser också att intresset för västum från de här entreprenörerna är stort. Och det, det kommer mycket till att man ser vem jag är. Var, var kommer jag ifrån? Organisationen vi bygger, bygger utifrån ett operativt perspektiv. Hjälpa bolagen, stötta dem. Eh, och och då, då blir vi en stark enhet tillsammans. Jag och för de entreprenörerna då, de har ju kanske byggt sitt bolag i ett decennium eller två. Mm. För då de kan det bli en nytändning kanske, att nu får vi vara del av en större helhet. Ja. Uh, för det är ju, en, det är ju en, en nyckelfaktor, om vi är tillbaka till människorna, att mm. du och Vestum bibehåller entreprenörernas driv. För det är ju de som i sin tur är nyckelspelarna i helheten Vestum. Absolut viktigaste. Och hur, hur lyckas man med det, när det är 50 stycken bolag? Ja, men jag tror så här, till att börja med så, så köper vi bara fina bolag. Mm. Man ska också komma ihåg att de entreprenörerna som vi köper bolagen av de har ju bolag som har gått väldigt bra väldigt länge. över tid. Alltså snittet på våra bolag är över 20 år på marknaden. De har gått bra väldigt länge. Man har många gånger tjänat ganska mycket pengar. och Man inser att jag kanske har det, det jag behöver för att, att leva men man kanske också vill ha en liten livsförändring. man kanske har svårt att ta sig ur... har det operativa, man sitter med alla dagliga frågor och så vidare. Eller så har man lika, redan tagit det steget men man vill fortfarande utvecklas som människa. Här tycker jag att många från investerarkollektivet att man går bort sig lite. Att det är människor, precis som du själv är inne på och människan vill fortsätta utvecklas. Och känner jag som entreprenör att nu vet inte jag riktigt hur jag tar nästa steg, men kommer jag in i den här miljön så miljön kan jag få lite hjälp med det. Och fortsätta utvecklas som människa, eh, lite större riskspridning, men fortsatt driva mitt bolag. Så så. det är precis så. Men också hjälpa till med successionen och se till att vi fyller på med, med, med medarbetare som kan ta kanske ett steg upp och utvecklas ännu mer. De också. Mm. Och hur, hur bibehåller man då intresset? För Det här är ju människor som kanske redan har tjänat lite pengar. Mm. För pengar är ju en drivkraft, men det kan ju inte vara den enda drivkraften. Nej, det, och det skulle jag verkligen säga. för att vi, vi, Det finns absolut de som betalar säkert bättre där ute också. För oss är det viktigt att när vi får kontakt med ett bolag, att man vill göra en transaktion är ju viktigt, men att man vill göra den med Vestum, det kanske är det absolut viktigaste. Eh, därför sitter vi heller aldrig i nästan någon budprocess. Vi, vi sitter i, i, i exklusiva diskussioner med bolagen. Och Det är den viktigaste kärnan i allting, eh, att vi får den connecten. Vestum är fortfarande ganska nytt. bolag Det är ju sen i mars. och, yeah. och, och så. Vi kan prata lite om det sen. hur, vi, hur ni kom till börsen. Men ni Känner de i branschen till Westrum redan eller känner de till dig ganska mycket? men De känner till Vestum faktiskt, och det får vi ju tacka för att vi ändå har fått ett bra mottagande både på börsen och bland entreprenörer. Det, en, det har snackats mycket runt det. Så det är positivt. Så på det sättet, när vi kontaktar dem, så vet de oftast vilka vi är. Sen är jag ett, jag är väl ett välbekant namn i ja. branschen, absolut. Det. Och det väger tungt att veta det här med att kunna sin bransch och kunna sin marknad. Eh, för mig är det A och När du pratar med en entreprenör som på andra sidan kan känna att jag vet vad jag snackar om, det är det som absolut väger tyngst. Just det. Mm. Du, du är så ödmjuk när du säger att ni har haft ett bra bemötande på börsen. Mm. Det, nu ska jag inte tillåta eller så här, du behöver inte kommentera aktiekursen, men den är upp 8000 sen årsskiftet. Yeah. Kanske rekord i eh, Du kan väl forska i det och se om det, är, det kanske är rekord? Det skulle typ kunna <laughs> vara det. Det kan ju vara något annat bolag någon gång. I en, någon. Sådär. Men eh, det är en imponerande resa. Och det har varit många förvärv och eh, liksom allting sånt. Men jag är lite nyfiken på, ni tog lite bakvägen till börsen. Mm. Det är ju det här tidigare west eller -S -S jag vet jag kommer aldrig ihåg hur man uttalar det. Inte jag heller helt. Nej. Vi, vi, vi lämnar den. Vi lämnar. Ja. Men, men det var ju ett gammalt bolag som ja. har funnits och det har väl liksom varit lite på dekis mm. över flera år. Mm. Och sen gjorde ni ett omvänt förvärv och kom in den vägen. Så att ja. säga. Varför mm. gjorde ni det? Och hur, hur liksom snappade du upp det istället för bara en vanlig börsnotering? Ja. Eh, men jag var ju med och var, var en av dem som drog lasset när vi skulle börsnotera, sortera, mitt andra bolag som inte har någonting med Vestum att göra eh, tidigare i år. Faktiskt parallellt med att Vestum eh, gjorde det här. Men vi började ju med den resan långt tidigare. Eh, och Nu slutade det med att ett av eh, Sveriges störs, större PE-bolag köpte eh, Sortera istället. Då. Men, men, eh, så jag har ju varit igenom hela den här processen för att notera bolaget på huvudlistan. Vi skulle gå in på Midcap i Stockholm här tidigare i år. Eh, nu blev det inte så. Eh, Var med i hela det arbetet och allt som krävs för, för att göra det. Jag har ju också haft ett, som jag sa tidigare, ett brett aktieintresse eh, själv och kände väl att Eh, går den här vägen, så helt enkelt bevisas sig lite från start. Alltså Helt enkelt att marknaden får se vilka vi är från början. Eh, när vi har bevisat det här i ett, två, tre år, då vet, vet människor vad de investerar i. Och, eh, hade vi byggt det här i en privat miljö och tagit det steget senare, då skulle vi bevisat oss kanske en gång till på något sätt. Just det. Eh, men kanske det tyngsta väget är att jag har ju förvärvat väldigt mycket bolag. I tidigare, innan västumresan. Eh, och eh, Största motståndet när man gör det och vill betala med egna aktier, delvis är väl då kanske vad är det värt, det jag köper in mig det jag får aktier i. Vad, vad är värdet på det? Hur vet jag att det är värdet du säger är det rätta? Eh, och här har vi en noterad aktie. och, och eh, De tidigare då, entreprenörerna kan ju liksom hela tiden vara med och följa Kursutveckling och så vidare. Eh, och det blir ju ett väldigt eh, eftersom vi är ett publikt bolag, så all information delas ju hela tiden. Vad som händer publikt. Och det gör ju att de känner att de är, är med på ett väldigt... Eh, nu också. för det? <går> Ingen fara. Det, det, det visar ju bara det att de, de får vara med hela resan och känner att de är delaktiga. Just för att de, de vet allt som händer med bolaget. Så, så när man, när man liksom slår ihop allt det här så, så känner jag att när vi kommer ut till bolagen och, och ska förvärva då, då, då väger det ganska tungt att vi är i en noterad miljö. Ja. Och det var väl det som vägde tyngst när vi gjorde den här. och att det just blev... WESC, -E ja. eh, det, det är inte en slump att det blev det bolaget, men att det är just ett klädbolag är en slump. Eh, jag listade helt enkelt ett gäng bolag som jag såg potential att göra det här med just det. och sen tog jag kontakt med dem. Så enkelt. Och det är ju tidigare ordförande där det är väl fortfarande är aktiv i er styrelse? Per Ålgren, ja. Per ja just det. Och han kom ju in i det där ganska sent skede när bolaget hade haft ett gäng tuffa år redan. Så att Honom var ju den jag övertygade initialt att göra den här omvända varianten. Var det lätt, eller var Ja, men han tyckte nog att jag var ganska övertygande i min storytelling och var jag kom ifrån helt enkelt. Så att det, förhållandevis, det gick bra helt enkelt. Ja, det, det kan vi konstatera bara att det gjorde. Ja. men Det är mycket jag vill bita här, men, mm. men vi ska snacka lite om förvärv och hur man betalar för förvärven. Mm. För det är ju som du säger, det är en stark fördel för er att ni är noterade. Mm. Du har nu en valuta som ja. heter Vestum ja. Så du kan ju betala både kontant du kan ha en earnout out modell där entreprenören får betalt efter mm. 3-5 år eller yeah. vad är. och framförallt allt att entreprenören får yeah. De blir en del av helheten. Mm. För Det är ganska viktigt för er? Alltså det är, vi skulle inte göra ett förvärv utan det. Nej. Nej. Men det finns ju de då som skulle vilja hävda att det är att späda ut tidigare aktieägare. Hur, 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 hur ställer du dig till det? <laughs> eh, ja men först och främst kan man väl då bara backa eh, eh, den här resan som, som har gjort hittills är ju bra för alla. kan jag tycka. Alltså, har du varit med sen vi stöpte om bolaget så har det gått jättebra för dig. Eh, hoppar du in i det nu så hoppar du in i ett större säkrare bolag och vi säger att vi ska nå 3 miljarder i ebita utgången ja, här fyra år bort egentligen. Eh, och lyckas vi med det så, så kommer du vara med på en jättefin resa igen. Eh, men, och jag tycker att Tittar man på det här så för oss är det jätteviktigt att du känner en delaktighet i hela gruppen. Helt enkelt att du vill vara en del av västum, Du måste vilja ha lite vestum ja. Sen pendlar det där lite upp och ner, men någonstans en, en tredjedel är det vi tar sikte på ungefär. Vi tycker att det är en lagom nivå. Eh, och att det här att späda ut. Ja, alltså tittar vi. kan vi titta på där vi står och går nu och framåt, så det är en ganska liten utspädning i förhållande till hur hela bolaget byggs upp. Alltså, vi bygger en otrolig fin stabilitet, högt eget kapital, vi håller nere belåningen på det sättet. Eh, och, och den här lilla andelen nya aktier vi trycker, den, den anser jag är ganska eh, liten utspänningseffekt, som sagt, var för, för nuvarande ägare. Verkligen. Man får ju någonting med De där aktierna som späds ut, så att säga, eller de nytryckta aktierna. Du får ju in det här bolaget ja. i helheten. Och vi får dem på en lock -up. 24 månaders lock har vi på alla som säljer. Och för oss är det, eh, det är lite ett kvitto på att du är långsiktig. Ja. Säger du att nej, men det vill jag inte ha. Nej, men då känner vi att hur långsiktig är du i det här? Ja. Så för oss är det här en helhet. Att eh, vara långsiktig. Du vill ha det här, se det här utvecklas över tid och vara med och utveckla det över tid. Och eh, det tycker jag liksom, det gör att hela vår resa håller ihop på ett, på ett väldigt fint sätt. Och det finns andra som har andra modeller där du ska köpa in dig efteråt och så vidare. Vi vill ju heller inte köpa bort free-floaten på marknaden och, och påverka liksom kursen på det sättet, utan vi vill ju att, att det får in så många aktieägare som möjligt och som är intresserade av att, att, att äga Vestum. Ja. Och locka på två år, vad händer om två år då? Eh. Äh, men då kan man ju säga så här, vi kommer ju köpa bolag Konstant. Det. Så det är klart att det, det löper ut lockups efter två år. Jag ser väl det så här att eh, det fina med en lockup är ju att om kursen drar iväg första halvåret, första året, då finns det ju alltid en känsla hos en människa. Ah, kommer det här fortsätta? Och så kanske man hade tryckt på säljknappen för att man bara blir orolig att pengarna ska försvinna. Eh, men är man med över två år man är med som en del av västum och med sitt bolag så ser man ju också vad vi bygger upp. Och då trött man också. Över den tiden hinner man få en komfort och se att vilken fin koncern vi bygger upp. Det är klart, det här är ju stabilt. Jag vill vara en del av det här. Och då kommer man heller inte vara lika benägen att sälja efter två år. Det är min absoluta övertygelse. Tre miljarder i bita. Det är målsättningen. Ja, det är ju. Det, hur ska du nå dit? Eh, nej men i år vi... Hur mycket gör vi nu? Ja? Proforma då? Vi köpte ju ett stort bolag som hette Lakers innehållande 25 bolag. Eh, då gick vi ut med ganska mycket information och så sa vi att med det här så har vi då förvärvat ungefär 450 miljoner i ebita. Ja. Och så efter det har vi gjort lite förvärv och året är inte slut än. Eh, vi tog också in samtidigt 2 miljarder i i nytt kapital från institutionella ägare, fick in väldigt mycket fina institution, institutionella ägare och eh, satte en obligation på 1,5 miljard. Eh, så allt det här eh, summerat så, så är vi väldigt, eh, skulle jag säga, eh, vi är laddade för att fortsätta. Och man kan väl säga så att det tempot vi har hållit under 2021, ja. eh, det är egentligen det man kan liksom i sätt att fortsätter vi håller det tempot ja. plus organisk tillväxt på det. Ja, men Då kommer vi faktiskt nå de där 3 miljarderna i, i, på den tidhorisonten vi har sagt. Va? Och det här är ju om fyra år. Ja. Vad va händer om tio år då? Eh, ja, men alltså, vi, ser ju, vi har väl också varit ganska tydliga mot marknaden att för oss, vi bygger Västum som Eh, så att vi har, varje land blir en landsorganisation. Så för oss är det väldigt viktigt att den som är högsta ansvarig, högsta chef i varje land, har en anknytning till marknaden och branschen. Man ska kunna sin bransch. Eh, och, och det där var ju det vi lyckades då med Lakers, när vi köpte den här gruppen av 25 bolag, att vi också fick en plattform i Norge. Så idag har vi en plattform med management lokalt i Sverige och i Norge. Och sen har vi lite bolag i resten av Norden, i UK och Tyskland. Men det vi gör är att vi sätter en ny plattform i ett nytt land och rullar vidare på det sättet. Så säger du tio år, ja men då har vi de här plattformarna som vi kallar det, helt enkelt lokalt förankrade i flertalet nordeuropeiska länder och gör precis det vi gör nu. Men vi gör det i massa länder på samma gång. Nordeuropas största byggrelaterade bolag? Absolut. Ja. Det är en fantastisk målsättning. Jag funderar på sig, hur många bolag finns det? Kommer Det, det tar inte slut nu eller? Nej, men det, är, det finns absolut jättemånga. Ja. Det finns jättemånga i Sverige, som passar in i vår modell. Och det finns jättemånga utanför Sverige. Och resten av Norden, Nordeuropa. Vi tittar Tyskland, England. Marknaderna ser ganska lika ut faktiskt. Ja. Mm. Men vad, vad är riskerna då på din horisont? Vad är det du ser som är så här, det här skulle eventuellt kunna ge något hack i kurvan? Vad, vad är riskerna med, med allting? Ja, men man kan väl säga så här bara. I grund och botten köper vi de här fina bolagen som har bevisat sig över eh, cykler, att man är stabila. Eh, och det är klart att det kan hända något i marknaden som, som vi inte kan påverka, som gör att vi får ett lite hack i kurvan. Men det absolut viktigaste, det är ju att vi tar hand om de här entreprenörerna, bolagen, människorna. Ja. Får dem att fortsätta utvecklas och samtidigt förvärva nytt då är jag övertygad om att det här blir fantastiskt över tid. Ja. Och då ska man kanske ha med sig att sig Det är därifrån jag kommer. I 20 år har jag byggt bolag själv. Att veta hur en entreprenör tänker, hur du bygger framgångsrika verksamheter det är ju där jag känner mig som absolut tryggast. Så att, det här är ju, ja, Vi tror ju stenhårt på det. Ja. Och Det är jättebra. Det ska ni göra. Och det är, Du utstrålar verkligen den övertygelsen också. Men vad säger du till skeptikerna, de som tycker att ah, men så här, man kan inte köpa så många bolag, får de ens synergier mellan sig? Mm. Eh, så här, vad säger du till en sån? För de måste du ju stöta på. Absolut. Eh, men jag är inte av den, jag tycker inte riktigt att, alltså någonstans klart att ett för högt tempo och risk hör ihop. Men... Därifrån vi kommer, jag och de människorna som är med mig, så kommer vi från erfarenhet att ha byggt stora organisationer, köpt bolag, gjort det under väldigt högt tempo under väldigt många år, haft många olika både internationella och nationella roller. Eh, och jag känner att vi har ju ett, ett så pass brett, stabilt team i grund och botten. Och sen har vi ju tagit in väldigt många nya duktiga medarbetare i Vestum. Så att jag känner att det viktiga är ju här att så länge vi hinner bygga organisation för att ta hand om bolagen och utveckla bolagen i samma tempo som vi förvärvar, då ser jag inte ett problem med det. Utan det man kan väl säga så här, utan Det som skulle göra att vi slog av på tempot tillfälligt, det skulle kunna vara att vi känner att nu har vi inte hunnit med att bygga organisationen i samma, samma hastighet. Ja. Eh, där är vi inte nu och jag ser inte att vi är där inom liksom en, en rimlig framtid, utan vi bygger i samma hastighet och vet hur vi ska ta hand om bolagen. Men jätteviktigt att få entreprenörerna att känna sig delaktiga, fortsätta det här drivet, bygga organisationerna, jobba med successionen. Ja, helt enkelt bolagen. Det är där. Men hur många är ni som jobbar på Vestum, på liksom huvudkontoret, så där, och ska sy ihop alla de här landssilosarna? Ja, man kan väl säga att i, i Sverige eh, här vid årsskiftet, om man säger så, så är vi en bit över 20 personer i Sverige. Mm. Eh, och, sen, och då är det finansiell organisation och sen operativ organisation. Eh, och sen så är vi ju då med Lakers. Det var ju det vi fick med Lakers, att vi fick ett management i Norge också. Eh, så totalt så är det runt ett 30-tal personer. Just det. Eh... Och sen, vad händer i bolagen när de kommer in i Västum? Letar ni synergier mellan dem? Ska de försöka liksom mappa ihop entreprenörerna så att de börjar prata med varandra? och får ut synergier? Eller får de vara lite mer autonoma? De får vara sina egna bolag. verkligen. Eh, det vi jobbar efter det är väl att vi har ju, som vi kallar då, en divisionschef hos Vestum. Eh, jobbar med att, eh, att, att serva och hjälpa 8-12 bolag. Eh, en divisionschef kommer från, från branschen och man, man har varit med och haft en hög position inom ett bolag i branschen och byggt eh, liksom organisation, verksamhet, satt processer och rutiner och finansiell uppföljning och, och ESG-relaterade frågor och allt det här. Eh, så man kommer från det, kommer till Vestum till och så helt enkelt så jobbar man genom ett styrelsearbete i varje portföljbolag. Så en divisionschef hos Vestum sitter som ordförande i 8-12 portföljbolag. Ja, och så jobbar man med det eh, och man tar alla de stora frågorna i, i, i styrelserummet liksom och, och, och sätter de besluten där. Men det viktigaste arbetet är allt jobb däremellan. Så våra divisionschefer de är ju ute bland våra bolag till 90 procent av sin tid och helt enkelt är med guidar, stöttar och ger den här pushen som, som man behöver. Ett bollplank helt enkelt. Och det bollplanket, förutsatt att du kan din bransch och verksamhet, då kan du verkligen vara det här effektiva, stabila bollplanket som en entreprenör behöver. Så att vi släpper dem inte fria på det sättet, utan på det sättet så har vi också en en dialog hela tiden. De skickar ju in alltså både resultat och balans. löpande varje månad. Så varje Det är inte bara några kvartalsrapporter, utan det är ett löpande arbete. hela tiden. Och sen så På det då så, så, så hjälper vi ju bolagen då med de strategiska frågorna. Att ta nästa kliv och, och, och allt det här. Och framförallt då få bolagen att samarbeta. Eh, många av våra bolag, det ska vi lägga till är ju att att många av bolag vi har redan har ju gjort ganska många redan tilläggsförvärv, alltså egna förvärv. Eh, så, som till exempel har vi byggt en undertakskoncern. Så när vi köpte det här tidigare i våras då var det två bolag. Idag är det fyra bolag. Eh, vi har en glaskoncern som bara jobbar med typiskt sett då, inredningsglas och den typen av glas på kontor och så, vidare. Eh, och, och så vidare. Så vi har ju många bolag redan som har gjort egna förvärv. Och Det stöttar ju vi och hjälper de bolagen att både genomföra förvärven och sen ta hand om de här bolagen och, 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 och få ihop dem. Och där kommer det ju ut mycket kostnadssynergier och, och andra typer av synergier. Ja. Men då, de förvärven är ju bara för att stärka den egna verksamheten i det dotterbolaget. Så att säga. Ja, och Det kan den... ju vara att växa i en så samma geografi eller för att bredda sig i nya geografier. Men precis så så är det. Eh, och så Parallellt med det då så, så försöker vi ju... Eh, alltså vår tro, grundtron i det här, är att om jag är en elfirma i Stockholm, då har jag mest nytta av andra specialistbolag i Stockholm. som, som vi, vi kanske jobbar åt samma beställare. Vi kanske jobbar med samma typer av projekt. Vi kan helt enkelt hjälpa varandra där ute och få nya kunder och, och så vidare. Eh, vi tror att man har mer nytta av det än att kanske eh, para ihop sig med 40 elbolag i hela Sverige. Mm. så Helt enkelt att på sin lokala marknad där samarbeta med de specialistbolagen vi har. Och märker ni det redan nu, då att när ni har fått in elkoncernen och takanläggningsbolaget och markservicebolaget, att de har nu börjat? Yes. Stora effekter. Ja. Ja, absolut. Och det, är där vi, och det är just det här utbytet. att Vi säger så här, bra bolag jobbar med bra bolag. Om vi förvärvar fina specialistbolag, då kommer beställarna till de här bolagen Kanske inte per automatik, men chansen är stor att vi får in andra av våra specialistbolag till samma beställare. Och på det här sättet så börjar de samarbeta. Om, man säger så här, om du sätter ett undertak, eh, då har ju du behov av någon som kan ventilation ibland, någon som kan el och så vidare. Mm. Så att det finns mycket att samarbeta på. Just det. Mm. Du säger fint bolag. Eh, det är lönsamma allihopa. Ja. De tjänar pengar. Ja. Eh, de har rimliga skuldsättningar. Växer de någonting? Ja, alltså merparten av våra bolag växer ju väldigt mycket, snabbare än marknaden. Och Varför gör man det? Men det är ju just för att man är så pass specialiserad. Man erbjuder oftast en väldigt hög nivå på produkten eller tjänsten till sin kund som gör att blir den en svacka i marknaden eller någonting så, så sticker du ut. Du är lite bättre än många andra där ute. Men hur mycket tror du organisk tillväxt kommer att vara framöver? då? För det är ju, Än så länge i år har det varit förvärv. Tillväxt att säga. Men Absolut. Vad, i de flesta av bolagen i köper, vad har de haft för organisk tillväxt? Eh, nej, men tittar man tillbaka så, så växer de eh, mer eller mindre allihop växer snabbare än marknaden. Ja. Eh, så att det är ett antal procents eh, organisk tillväxt per år som är underliggande och historiskt i samtliga ja. våra bolag. Så typ 5-10 procent? Ja, det skulle man kunna säga. Att det är. Och vissa växer ju ännu snabbare, för vi ja. köper tillväxtbolag som växer otroligt fort. Ja. Och Sen köper vi andra bolag som kanske växer lite mindre, men är otroligt fina varumärken och man har sin position på marknaden. Just det. Mm. Vad betalar ni för bolagen? Eh, ja, men vi, vi köper alltid på Vi eh, Gillar inte att prata ebitda, utan Ibita. Eh, och tittar man på en multipel där, så någonstans 5 till 7 gånger. Och när jag säger 57 så beror det på eh, vad är det för bolag, vilken marknad, framförallt kundkoncentrationen. Vi vill ju hitta de här bolagen med väldigt låg kundkoncentration och en, en hög eh, liksom riskspridning totalt sett, både på kund och på projekt. Ja. Och bara för lyssnarna då, e e ebita, mm. det blir ju efter avskrivningar mm. istället för ebitda, ja. som blir lite längre upp i balansräkningen. Ja. Uh, för det, det här är ju också en sån fråga som skeptiken eller, så här, Det finns ju mycket projekt, mycket investeringar, projektrisker med byggrelaterade bolag. Om mm. vi uh, bara börjar med, varför kollar ni på ebita istället för EBT eller ebit? Eller I, mean, alltså, vi, vi köp, I grund och botten köper vi ändå kassa genererande bolag. Ja. Uh, och, och när vi tittar och, och, och omsätter det här så kan man ju säga att av den ebitan vi köper Eh, när vi går ut till marknaden och säger varje förvärv, hur mycket bitar det här bolaget genererar. Så snittet på det här är att kassaflödet på det eh, ja. är ungefär 90 procent av ebitan. Okay. Och för oss är just kassaflödet, för det ska vara med och finansiera nya förvärv ja. hela tiden. Eh, samtidigt som bolagen i grund och botten har en ganska lätt verksamhet när det kommer till investeringar. man är inte så investeringstungt. Utan tittar man på den gamla traditionella ebitdan innan IFRS-justeringarna eh, liksom så är ju ebitda i våra bolag och ebitda ganska lik ändå. Ja. Så är det. Kör ni EFRS? Ja. ja det gör ni. Men det är, det är väl fortfarande först North? Ja, ja, men eh, vi, vi redovisar som att vi ska Just det. vidare. Och, och, och ni kanske ska vidare någon gång? <laughs> ja men Absolut. Vi är, jag menar, med våra 3 miljarder i e bita så är det klart att vi har vi stora planer eh, på det. Än så länge som du själv sa så har det inte gått så lång tid. Nej. Men, eh, fem till 7 gånger e bita yeah. får man betala. Mm. Märker ni att det är någon skillnad utomlands? Är det liksom billigare, dyrare i Tyskland, eh, UK? Eh... Det tenderar nästan till att vara lite billigare snarare än dyrare. i alla fall. Mm. Eh, så kan man säga. Och eh, eh, Helt enkelt att du köper kanske lite äldre eh, bolag till multiplar som i Sverige kanske du hade fått betala upp det lite för att de är så pass gamla och så så lång historik. Ja. Så kan man säga. Eh, men inte, inte högre, utan det håller sig. Ja. Är, är det mer konkurrens i Sverige? eller Finns det liksom fler förvärvs koncerner, bolag i Sverige, än utomlands? Det är ju era konkurrenter, så att säga, de andra som vill mm. också köpa de här bolagen. Ja, eh, men konkurrens, konkurrensen är ju... Eh, det är en konkurrens där ute, absolut. Jag tycker samtidigt, det är, för oss är det tydligt att när vi träffar entreprenörerna... De kan ha blivit uppvaktade av andra tidigare, ja. eh, men vi sticker ut. Alltså vi, vi känner att vi kommer ofta med någonting som kanske de andra har svårt. och Jag tror att det handlar om... I grund och botten, så är vi är noterade, det är alltid en fördel. Men att kunna sin bransch och ha det här fokuset. och Alla de människorna vi tar in då i Västern som ska stötta bolagen och ha det här branschfokuset och kunskapen. Det gör ju att vi ger bolagen den stöttningen och pushbacken som, som blir den bästa för att vi kan branschen. Det, det väger tungt. Men, och Det förstår jag ju med. För att... Det är viktigt för er att ni får in en bra entreprenör som är engagerad och gillar er. Mm. Så, men hur, hur viktigt det är det att ni betalar fem snarare än 9 gånger bita? För det viktiga är ju att bygga, så att säga. Mm. Det, det tar lite längre tid att betala tillbaka det mm. bara. Men Det jag försöker förstå är, hur priskänsliga är ni? Jag, menar, jag köper hellre någonting dyrare som jag vet är bättre än ja. att betala lite billigare för någonting som kanske blir bra. Och För oss är ju just det modellen, att vi bara köper bolag med fin historik. Och Köper vi ett bolag som är 5–6 år gammalt, vilket är väldigt få fall vi har gjort det. Mm. då är det för att det är entreprenörer som har gjort någon annan resa innan. Kanske samma eller något annat, men det är, man är bevisad sedan långt innan dess. Generellt sett annars så är bolagen väldigt... Mycket äldre än så har bevisat sig. Och Jag betalar hellre lite mer för det eh, än att, eh, att vara på osäker mark. Ja. Ja, kvalitet kostar ibland. Så är det. Ja. Men eh, Ni har gjort många fina förvärv, och det är fina bol bolag och sådär, men någon gång kommer ju ni också ha något bolag som går sämre. Mm. Eh, eller det kanske bara uppdagar sig, att det är liksom, den sektorn geografiskt eller någonting sånt inte funkar. Ja. Va vad händer då? Hur kommer ni hantera det? Ja, men för oss kommer det ju inte landa i så här att ett bolag kommer med en dålig kvartalsrapport till oss och så ”oj, vad hände här?” utan vi ligger ju så pass nära bolagen månatligen och avstämning och, och bara den här känslan att håller den här entreprenören på att tappa suget? Eller vad är det som har hänt här? Har det hänt något privat som gör att, att det, är, det är tufft just nu? Eh, Just det här med att vi får så många bolag i olika branscher och så vidare eh, i, inom byggindustrin, fortfarande, gör ju att vi, vi kan stötta och hjälpa varandra. Kommer vi till ett läge där det här bolaget behöver rejält med hjälp och det här går riktigt fel, så tror jag att, att med alla de här fina bolagen och alla duktiga människor, så kommer vi hitta människor där som kanske kan axla och hoppa över till ett annat bolag för att dra det. För man ska komma ihåg det. Varför de här specialistbolagen? Jo men Oavsett om du eh, gör elinstallation, eller du lägger golv, eller du gör undertak, eller du målar, vad som helst. Bolagsstrukturerna är väldigt lika och du jobbar till samma typ av beställare. Och det enda som skiljer är att om den där personen längst ut kan skruva el eller lägga matta. Så att egentligen, om jag har drivit upp en elfirma till 100 miljoner, så jag är jag övertygad om att en sån person kan driva ett bolag som sätter undertak också. Just. För det handlar väldigt mycket om samma processer, driva sina arbeten och sina anställda på samma sätt. Ja. Och det tror jag kommer bli en styrka. Är vi en bransch då som vi är, och alla de här portföljbolagen, då kommer det bli en enorm styrka ut till bolagen att, att kunna täppa igen de här hålen. För precis som du säger, vi kommer ju springa på bolag som inte går som vi har hoppats. Så är det. Det är otroligt intressant att, att höra. Och Jag märker att du brinner jättemycket för det här och du har otroligt mycket engagemang. Vad, jag tänker så här, Avslutningsvis, lite. Vad, om man får plocka fram din visionära sida. Vart var tänker du Vestum är om tio år? Vi har ju pratat lite om det norra Europas bästa, största byggbolag. och så där. Eh, Hur ska du nå dit? Eh, och... liksom hur övertygar är du om, om att ni kommer att nå dit? Ja, eh, först bara, vi är ju inte ett byggbolag. För, Nej. Det blir så här, Nej. för Vi köper heller inga byggföretag. Vi är, köper de här nischade aktörerna inom byggindustrin. Mm. Men eh, jag tror så här, när vi bygger den här landsstrukturen och varje landschef eh, vad ska säga, äger sin marknad eh, och vi gör förvärv i varje geografi, så ser jag inte varför det här inte blir 10, 20, 30, 40, 50 länder och vi kan fortsätta rulla på. Så jag skulle vilja säga så här till skeptikerna eh, där ute som säger att jo, men de här bolagen någonstans kommer de till att de inte kan fortsätta hålla samma tillväxt. Jag tror att det där handlar ju enbart om struktur. Eh, hur har du byggt bolaget? Eh, om vi har, idag finns vi i Sverige och Norge och vi har gjort de här förvärven i år. Eh, och Så tittar vi fem år bort och vi kanske finns på fem marknader. Och så gör vi 30 förvärv per marknad. Det är ju fem gånger högre tempo än idag. Ja. Eh, och Det är där jag menar att det handlar ju om att sätta nya geografier och samtidigt fortsätta växa i befintliga geografier. Då kommer det här bli riktigt bra. Så för ett kort svar är att vi ska bli riktigt, riktigt stora. Ja. Mm. Fantastiskt! Uh, Conny, stort tack för att du kom hit till Sparpodden och berättade mer om Westum. Ja, Tack själv! Du, det jätteintressant, och jag ska med spänning fortsatt följa detta. Ja, tack. Du, vi, får, vi får göra en update framöver och se hur det går. Absolut. Ja. Absolut. Du, jag ska inte hålla dig mer. Jag vet att du har många bolag du ska kika på och <laughs> förvärva för att bygga detta. Men än en gång, stort tack för att du kom hit. Tack så mycket. Och Till er lyssnare, hoppas att ni också fått med er många intressanta tankar, idéer kring förvärv. Vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao!